Vänta, vem är min support? Jag vet, vem är kraftan? Förstår du? Eller varför fick du den bra supporten? Thank you.
You should have ended like 15 minutes ago. Som gör allt, ska du ja. Veta. Nej, Jocke säger det till mig, bara akta dig för stöpet. Vänta, vilket stöp!